Välkomna hit till Naturstigen i Ränneslöv, där vi idag firar friluftsandakt och kvällsandakt. Vi börjar som vanligt med att be dagens bön för söndagen som kommer, det vill säga söndagen före pingst. Gud, du som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet i Jesu namn. Amen. Och dagens evangelietext kommer från Johannes. Jesus sade, jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte att ta emot det nu. När han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Och förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han få ta emot det han låter er veta. Allt vad fadern har är mitt. Därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Amen. Så har vi firat Kristi himmelsfärd. Då lärjungarna som gapande fågelungar såg och tittade mot himlen och undrade, vad hände här? Varför blev inte Jesus kung? Han skulle ju bli det nu. Han är uppstått allt. Trots att Jesus gång på gång hade sagt att mitt rike inte är denna världen, så förstod de inte. Och Jesus säger nu att ta det lugnt. Sitt ner i båten. Det kommer mer hjälp. Jag lämnar er nu. Men det kommer hjälp. Det kommer den heliga ande. Det kommer från mig och Gud. Och han ska lära er allt. Han ska tala om för er allt. Återigen. Jag har redan sagt er allt. Och berättat för er allt. Men han ska göra det igen. Därför att det är så vi är som människor. Vi behöver höra samma sak igen och igen. Och trots det så blir det ju fel. Ett av de vanligaste bekymren i den här världen är kommunikationsbekymren. Ja, men jag vet ingenting, jag förstår ingenting. Varför säger ni ingenting till mig? Jag har ju sagt det här igen och igen. Men man hör bara vad man vill höra. Sitt ner i båten, ta det lugnt. Hjälpen kommer. Gud lovar att vara med oss. Gud lovar att ge oss hjälp. Den heliga ande kommer. Vi har den ju från dopet. Vi har ju redan hjälpen. Varför ser världen då ut som den gör? Varför lyssnar vi inte? Visst är det märkligt? Gud är med oss. Vi har den heliga ande. I och med dopet är Gud här. Är Gud med oss. Gud älskar dig. Du är viktig i Guds ögon. Lita på det. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himmelen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan fräls oss ifrån ondo.
Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.